lite hetta. Alltså hästen är ganska trallig ändå. Vi är inne på Stockholm Burgerfest. Lite blek, men fina aromer ändå. Någonting som sticker ut här i köttet. Kolla studsen. Det är som studsmat som hemma. Right on up, välkommen till en ny video på kanalen. Jävla kul att ha på sin fett under. Idag är det Stockholm Burgerfest, det är i typ några dagar. Jag står med här på grejen på huvudet, i huvudet. Jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Du vet, jag är på def, så jag måste bränna mina kalorier för att få käka börja idag. Nej, men det som händer idag, det är då att det är Stockholm Burgerfest. Och det är då att en gång om året så är det som en liten festival, inte festival, men typ ett litet inhägnat område här i stan i Stockholm då. Och det är en massa olika hamburgerrestauranger som är där liksom och vill visa upp sina exklusiva burgare. Vi har varit där varje år, jag jobbar Flink Alpsig. Och det är samma gäng i år igen, vilket ska bli fett nice. Så vi ska testa lite burgare, men Bapp är tyvärr inte där och har sina burgare. Och jag kan tycka att det är lite synd faktiskt, men vi måste ju ändå kunna jämföra hur Bapps burgare smakar gentemot de burgarna som finns där på Burgerfest. Så vet du vad vi ska nu? Gå in på Bapp här utanför Burgersen Pastrami, beställ in en hamburgare, sen jämföra mot dem på Burgerfest. Gå in på Bapp. Säker. Vad har vi här? Vem är här? Vad var då vad du har här? Du är blind, det är hamburgare. Okej. El Maco Grande. Nej, inte Grande, bara El Maco. Grejer, tack så mycket. Då har vi då en liten trevlig variant av burgare här. Och jag måste bara säga välkommen John. Tack, trevligt att vara här. Kul. Jag är skithaggad. Jag har inte käkat på 22 timmar. Jag käkade Pong igår klockan 14.00. Och nu är klockan lite över 12 dagen efter. Jag är på det. Ja. Och nu tänker jag att vi tar ett bett av början och ser liksom, ja men så vi har någonting att jämföra med sen. Så det här är då en El Maco. Det är liksom, den ska vara lite spicy. Så det blir trevligt. Jag har aldrig käkat den här faktiskt. Så nu kör vi. Jag är på det också. Det blir riktigt gott för mig. Ja. Jag känner ju då karaktärer av lite hetta. Sen får jag in någon lite aromer från laken också. De lägger sig ganska fint där. Sen, ja men det blir liksom bröden kommer ju som en kudde liksom och bara. Ja men kaninbladet, det är ju ändå någonting som gör så att det får lite mer färger i själva bilden. Och ser bättre ut på Instagram helt enkelt. Så det är inte fel att lägga på det. Ja. Men det är inget bara för smaken. Nej, men vet du vad? Joppe, jag tycker att du också tar ett bett. För du ska också vara med sen och lägga en utvärdering. Ja just det. Ja, den. Där kom den. Ja, där. Lite sriracha där. Lite hetta. Fixar bra med den här tomaten liksom som gifter sig med lite mer syra och lite mer hetta liksom. Lite som att käka smält guld med liksom med chiliflakes på, om du förstår vad jag menar. Annars kommer inte smaka. Det gömmer sig någon bakom kameran också. Ja, jag är också här. Det brukar vara så när vi ska äta någonting. Oh. Ja, men det är ett bra bett. Oh, käkben! Oh, rippad! Nej, men det här var fan bra. Ja, och där kom det. Ja, där kom det. Man behövde vänta lite. Den var väldigt så här perfekt ändå, måste jag säga. Ja, den attackerade, men sen försvann den. Du direkt måste dricka. Nej. Och det värsta med så här riktigt hetta ibland, det är att det hänger kvar och då vill man inte äta mer. Det var så här, det kom lite hetta och sen försvann det och nu vill man ju så här, fan nu måste vi hetta igen. Smaken är väldigt liksom rund och mjuk skulle jag säga. Det är ingen attackerar. Nu bränner det liksom inte i munnen, nej. Men det är en fin rund eftersmak. Där sa du någonting. Ja men då har vi testat den här rackan helt enkelt. Så då vet vi ungefär vart vi ligger liksom. Så får vi någonting att jämföra med sen på burgarfesten som vi ska dra till alldeles strax. Så gå. No hate mot hästar och så, men de här bajsar ner alla gator i hela Stockholm. Det luktar hästskit överallt. Vad fan säger de bridna hörvakten? Det här är en jättefin grej vi har i Sverige. Ja, det är jättefin. Vårt kulturarv. Alltså hästarna är ganska kralliga ändå. De är ju tjocka. Okay. Alltså. Ja, det är de. De har ju lite kaggen. Vad skulle hända om jag satte mig på gatan här skett? Det skulle bli ett jävla liv. Ja, det blir ett jävla liv alltså. Men ja, jag tänker det är väldigt ariskt hela den här uppställningen liksom. Det är väldigt svenskt. Jag känner det är väldigt nationalistiskt, eller? Det är inte från Sverige, det är det som är. Jag tror... Man köper dem i typ Prag. Hur fan vet du det? Verkligen, hur fan alltså. Men kan vi ta en sån här säck under arslet? Ja verkligen, ja fatta en blöja. En blöja. Ja, jag säger bara, det luktar skit. Alltså jag vill säga, ni som bor i Stockholm och varit med där. Ni kan ju bara lämna en comment down below om ni håller med mig eller inte. För jag tror fan, ja, nej, jag har inte hört så mycket positivt om det där. Vänta lite, han var inte här igår. Vadå? Flinken. Det här är lite kul, det här är tredje året i rad vi drar till Stockholm Burgerfest. Och det är exakt, vänta, det är Cornelius för mig något år va? Det var när jag var i Kenya. Ja just det. Det var vi som var första. Vi var första gänget och nu är vi där igen liksom, så det är nice. Vi är inne på Stockholm Burgerfest, det är en skön drag, det är en skön häng. Jag tror de öppnade bara för typ så här 40 minuter sen, så det är nice. Det är liksom mitt på dagen och det är
Vad händer? Man kanske bara, jävla fan, det verkar inte vara så mycket folk. Sen kollar man dit. Det är lång kö till början. Vi får kolla om vi kan King Konga något. Det ska bli riktigt spännande. Det är då fler olika matrestauranger eller hamburgerrestauranger som är där på plats här. Så får man testa lite av varje liksom. Och det här är en gång om året. För nu är det ju hamburgardagen nu om några dagar. Och det är det man firar. Och för att klargöra en grej. Jag är fortfarande på min death. Det här är en cheat meal. Jag har fan inte käkat någonting nästan hela dagen för det här. Och det blir extra mycket cardio sen. Så ja, dagen är det. Ja. Fet shoutout till Ginger Joe! Citrus! Hur lång kö har vi? Han var såhär, han bara, haha, hoppas ni har tid att äta. Det tar typ en timme eller någonting. Alltså att få burgarna. Ni ser ju, det här är någon Brisket and Friends. De tror jag vet inte om de var från Köpenhamn eller inte. Jasmine är från Köpenhamn. Bleaker var jag och Samuel och käkade i London här för inte så länge sedan. De är ruggigt bra. Det är väl Bleaker jag tror liksom ska leverera bäst här utav alla. Det är intressant ändå. Det finns tre olika burgar man kan testa då. Ja, det är väl trevligt. Jävligt nice. Men lite onajs med lång kö, men tjena. Alltså det är så lång kö så allting liksom går fram och försöker deala där framme. Jag vet inte vad han håller på med. Nej, jag har tre burgar åt oss. De kommer väl om en halvtimme eller något. 20 minuter. Nej! Jo, vi tar tre av den där gasoline grill. Tre Bleaker och sen två Brisket and Friends tror jag. Då ringer vi när burgarna är klara. Nej! Nice, alla andra står i köge, du får ett samtal när burgarna är klara. Ja. Glöm inte att Joppe är på det. Du är med? Jag är med. Okay. Lite blek, men fina aromer ändå. Vad har du där bakom handen? Jag vet inte. Är bakom ryggen menar jag. Oj. Fan. Jag har ingenting. Ingenting. Men det här är såhär carb load. Det här är carb load. Ja. Inför gymmet. Det är typ som att äta hamburgbröd. Det är vete. Ja, verkligen. Där kommer vi få bänkpressen att flyga. Alltså jag ska lyfta hela bänkpressen liksom. Nej, kolla på honom. Kolla på honom. Kolla på honom. Jävlar, nu ja. Nu mår man ju både bra och dåligt. Alltså blickarna man fick var ju inte liksom glada gubbar. Ja, det är en liten gurka där också. Bra teknik att hålla där. Skitsnyggt. Ja. Det är verkligen... Man ser att det här har han gjort tidigare. Ja. Alltså. Men jag har ju ändå stora händer och det vet vad det betyder. Bra händer! Det där är sjukt! Hamburgaren! All right, då sitter vi här. Alla burgare har anlänt och nu är dags att dra lite ett smakprov helt enkelt. Så vad börjar vi med? Gasoline grill. Okej, vi kör. Någonting som sticker ut här är köttet. Det är väldigt fin kvalitet på köttet. Den är lite rosa. Saltgurkan kom in med lite sälta. Jag skulle uppskatta om osten var lite mer smält. Men man förstår, de ska laga till många här. Löken, lite syra. Ja, men skitbra. Vad fan ska man säga? Joppa har sagt allt. Lite ovanlig hamburgsmak ändå på något sätt. Jag känner inte jättemycket ost, jag känner lite lök. En touch av en saltgurka. Det där med osten stämmer riktigt bra. Det är lite majo här som är lite speciell. Det är någon majonnäs, någon chili majo eller något sådär skulle jag gissa. Men jag ska vara helt ärlig så känner jag sån här, alltså misstolka inte fel, eller så här, nästan lite torr på något sätt, lite hård. Hård och lite torr, alltså inte överdrivet och inte på något dåligt sätt, men bara, den var inte så här mjuk liksom och smälte sig jättemycket. Viktigt att tillägga, eftersom gurkan är ganska salt så kan den bli, får du en tugga med mycket gurka så kan det bli lite för salt. Annars är liksom en bra och bra burgare. Jag tycker vi rullar över till de här rackarna. Det här skulle vara bäst i test liksom helt enkelt. Då kör jag då, jag köper den här racken. Och det förra hade inte så jättebra smält ost. Men jag kan säga att den här har gjort sitt jobb när det gäller det. Det här är oj. Vet du vad, vi kör. Skål på er. Skål. Här. Oj. Brödet sticker ut. Jag sa tidigare att sesamfrön inte är min grej, men det här är bra studs, det är inte för svampigt. Kolla studsen. Det är sådär det ska vara. Nej, men det är som studsmattan hemma, det är ingen större skillnad. Fettet, ja, jättebra fett här, massa fett. Det är här, det är bra stek liksom, alltså, så här, det är perfekt radhet. Vad tycker vi om köttet då? Jävlar. Det är bra kvalitet. Det smälter i munnen. Ja, det smälter. Hela början smälter. Men äter den här med läpparna. Mm. Ja, det är den nivån. Vad testade vi precis? Att käka den med läpparna. Och ja, det går. Kolla här. Endast läppar. De har kört en bil från London hit. En, nej, det går inte. Inte en frysbil. En kyl. Det gör det visst. Det är vatten mellan. Nej, Europatunneln. Finns det en sån? Ja. Va? Okej, nu har vi det där momentet igen när jag var dum. Den är 2 meter högre. De har kört. De har kört en jävla bil hit. Inte en frysbil, en kylbil. För de bara, fryser vi köttet blir det dåligt.
Så de har kört en kilbil hela vägen hit. Vi har ju den här. Och ja, det ser ut som ett könsorgan, det gör det. Men ja, det här kan bli intressant, va? Det är lite pulled pork variant, va? Det är ingen köttpuck. Och sen är det någon rödlök och lite chili. Jag är jävligt skeptisk. Ja, först. Det är intressant att de har chili och vet du det, syrad rödlök här. För det kan liksom, de kan gifta sig ganska bra där, va? Vi ska ta en liten smakprov här. Jag tar första tuggan, det är okej, okay, ja, det är bara att köra. Ja, okay. Det här är sista hamburgaren vi har, vill jag bara tillägga. Så ja. Väldigt, väldigt rökig. En rökig smak. Men syran från löken kontrar det ganska bra. Chilin märks inte av så mycket, det är en liten underton liksom. Jag hade inte ätit den här liksom istället för en burgare. Men den funkar bra som komplement liksom, om man vill ha det så. Du sa att du hade inte ätit den här som en burgare, eller så, istället för en burgare. Du hade valt en, så det här är ingen hamburgare? Ja, det är mer en macka i hamburgerbröd. Alltså det är ingen köttbuck och det är ingen ost heller. Okej, okay, jag får ju då ta, ja men det är kladdiga här då. Här har vi en liten bit av pulled pork. Ja. Jävlar, vad mycket du kunde ta samtidigt som det. Vad mycket du fick plats i munnen. Nej, jag skulle inte klassa som en burgare. Nej, det stäms. Ja. Det är en macka i hamburgbröd. Din macka i hamburgbröd. Pull på en touch. Ska det vara chili här? Jag kände ingen starkhet någonstans. Vi kanske åt upp lite, pytte lite. Okej. Ja, okej. Ja, men det var... Ja, okej. Om jag ska då ranka de här i ordning så får jag då säga att den här var då sämst. Sen skulle jag säga att den vi åt först kommer då... Vad heter den? Gasoline Grill. Gasoline Grill, den kommer då tvåa. Och så har vi en första plats helt enkelt på Leaker. De vinner år igen och de är svårslagna. Och är det bara en applåd till dem? Jag vet inte riktigt. Vad säger ni? Allt att ni... Det är du som... Ja, jag håller med. Och det intressanta är ju att... Jag har lite kräm här. Ja, jag vet. Jag har ingen servett. Det intressanta är att jag tyckte ju att... att den där bläcker, vad fan den heter. Alltså den såg inte så aptitligt egentligen. Men den smakar gudomligt alltså. Ja, men vi signar ut för Stockholm Burgerfest i år faktiskt. Och tack för den här gången. Riktigt trevligt. Bra käk, bra häng. Eller? Va? Det var mysigt. Ja, det var nice, eller hur? Ja, verkligen. Trevligt. Ja, trevligt. Nu är vi på väg till lite gym och nu är det dags för lite tuttar. Flink, du har inte tränat på ett tag. Nej. Nej. Jag är så lite smått då och då, men jag har inte kommit tillbaka. Nej, han har bara käkat. Han har cardio och började. Ja, jag har sprungit lite faktiskt. Ja, okej. Okay. Ja. Så du vill bli liten alltså? Nej, det, jag kör också cardio. Inför sommaren. Ja, det är inför sommaren, exakt. Så nu har vi gymmat lite, kött och tuttar. Ja, nu är vi här i omklädningsrummet, John. Ja. Och det är bänk som gäller idag, helt enkelt. Ja. Och jag har ett hjälpmedel till dig. Ja, okej. Okay. Spännande. Ja, berätta. Det är faktiskt en... bänkpress tisha. Nej. Jo. Nej. Jo. Det är skitung. Ja. Så man får liksom bättre grepp där. Ja, alltså jag har alltid låtit ha en sån här. För jag har en tröja, en Gorilla Wear tröja. Som är liksom så här. Ja, men den har något så här märke här. Typ här uppe liksom. Och jag har märkt att bara den hjälper som fan. Och sen har jag sett att Tingra har en sån här. Ja. Det här är sjukt nice. Ja, men då får vi se vad om ni, alltså, dock helt ärligt, ni vet inte hur mycket de här hjälper. Alltså ni vet inte hur mycket de här hjälper. Det är L. Nej, men ja, det är lite en giveaway liksom. Får jag sätta på den eller? Ja, ja, men du får den. Nej. Jo. Alltså, men bara så vet Joppe, nu sa ju du att det är hjälper jättemycket, så nu förväntar vi oss. Ja, maxa pengar. Ja, det är så alltså. Ja. 150 eller? Ja. Ja. Ska vi köra upp den? Jag kör rygg och biceps som vi hinner igen. Ingen bänk för det, eller? Nej, jag körde faktiskt tuttar i... Idag är det torsdag. Fredag idag. Det är onsdags. Mm. Så det är ryggdags. Jag och Flink har redan börjat snyggstartat lite. Sampe och fixar. Några gånger i veckan senaste månaderna. Så är man ju direkt på tekniken. Så här kommer bli sjukt bra för allt. Men jag får inte köra lite sån här istället. Ja, det gör det alltså. Crossfit. Nej, inte crossfit, utan med strongman. Vi säger så. Jag har ingen teknik, alltså det är bara styrka. Ja, vad händer? Ja, men en 10-kaka på varje sida. Lite warm-up liksom. Får se hur det känns. Vänd om, får se. Tisha, den är ju snygg alltså. Den, nej, också. Den är riktigt kul. Ligger in. Ja, men du ska ju jogna bänken, vet du. Oavsett om du vill eller inte, så det är bara... Axlar är borta. Ja, men det skiter jag fullständigt. Ja, ska vi se. Du har dragit en variant att du har tagit in lite tisha i brallan där för att få liksom... Ja, men som man ser arslet liksom. Ja, okej. Okay. Ja, det är... Ja. Jävlar, nu är det någon här bak. Ja, det är en bra brygga där. Snyggt. Ja, man vill ju aldrig bänka med tomma lungor. Du vill ju få liksom buktryck, så du vill ju ner.
kör så kan man ju hålla andan liksom i några repetitioner. Eller så kan man andas ut och in varje set. Ja. Lite tips från coachen. Okej. Okay. Men då har jag en fråga till dig. Känner du lite skillnad nu med att du... Ja, men det är klibb alltså. Det är klibb så du liksom... Kan du glida på den där? Testa det. Alltså man fastnar ju liksom. Det... Ja, exakt. För jag som inte förstår att det är en bänkpress-tisha. Om du ställer upp. Det här är ju liksom inte klibb, men det är så här nästan så man sitter ju fast. Det brukar ofta mot materialet på bänken så brukar liksom fastna. Exakt, så du sitter fast med bänken så här, du vet, när du glider runt. Det blir inget sånt. Mm. Vill du förklara varför det är viktigt eller? Jag tänkte faktiskt köra ett set här nu så jag tror inte jag hinner det. Nej, gör. Man känner att det flyter runt en och annan brödbit och köttbit och lite för många ostar. Nej. Var det en cheat meal eller en cheat dag? Det är en cheat meal för jag åt bra frukost och sen åt jag kaninmat till lunch. Fast det här blev typ lunch också, så sen blir det deffmat till middag. Så det här är din cheat meal skulle jag säga, lite större cheat meal. Hur många kaggen då? Nej men det får vi inte visa, det får vi se om en vecka. I en video som kommer upp om en vecka där jag kommer visa mitt resultat och min deff på 5 veckor. Så... Bara av 2 försvann och... Är det stenhård? Stenhård mage. Precis som min k***. När du ser Samus mage. Ja, just. Kör vi 8KG? Ja, vi körde varsitt set på 60 också, så... Alltså, liksom, vi har inte maxat ut sådär utan vi har bara smygit igång lite. Ja. Och målet idag det är egentligen att få upp hunkan, alltså 100 kilo bänk. Och det har jag fått för faktiskt 2 år sedan, men då var jag inte på def. Och man blir jävligt mycket svagare när man inte får in sin kaloriintag. Exakt så. Ja, exakt så. Mm. Men 80 alltså, John, du har bänkprestige, du har käkat burgare. Alltså, jag tror inte, alltså, såhär. Den ska ju vara ganska enkel. Ja, ja, men det är den. På droppet då. Nej, på droppet. Sluta garva. Kör på droppet. Hör skittyst och bara... Du gick all in för droppet, du körde verkligen exakt. Ja, jag vet. Jag vet varför det var lite tungt. Vadå? Nej. En spricka. Ja, jag kände det. Jävlar, det var skillnad. Nej, men jag tror nästan det är 90 innan 100 nu. Ja. Ja, så några reps på 90. Jag ska köra på 80. Ja, du ska köra på 80. Så sen blir det hunkan. Mm. Snart. Det där är fint. Set, ja, eller rep level. Det är bara nu snart kommer jag gå upp. Ja men det måste ändå... Det är taktiskt, om man vet att man inte kan göra så många liksom. Då är det lika gärna göra få snygga liksom. Ja, det kör jag en smal då. Kunde man lämna en like här nu, då hade jag gjort det. Så. Kommer att få göra. Ja. Vänta! Springa! Det var ju det. Det var ju det om du kände någonting liksom konstigt. Knappt av den alltså. Comments. Det är sjukt hur lätt han gör det. Kommentarer på det då? Det känns ganska enkelt. Kör en 5 nu liksom. Behöver inte trötta ut mig för hunkan. Vill ändå smattra lite där liksom. Ja. Så gott det går. Det här känns bra. Rätt kladdig sång. Varför inte? Manspreaden alltså, den är galen. Den är ganska viktig faktiskt. Alltså den får ju mig lyfta upp lite extra. Du kör ju liksom sådär. Jag kör alltså, nästan så att jag har fötterna liksom så. Ja men alltså, det är så här. Du kör ju typ den där. Den här då? Helt ärligt. Vad kommer trycket från benen där då? Ja, verkligen. Ja, nej men det, jag känner mig ändå helt okej nöjd ändå måste jag säga. Men där skulle Josef Eriksson ha lite kritik om tror jag. Vadå då? Lite att säga. Jag tror att han skulle vilja ta benen lite smalare liksom. Få tryck från benen upp till bålen liksom. Något sånt där skulle jag säga. Men jag för flinks ben. Oh, jävlar du, de var där under bänken. Oh. Mina var... Ryggen fast. Inte under bänken. Nu är det dags, 3-siffrigt. Ja. Ja. Ja, upp. Bra. Ja, men det där gjorde du bra.
Ja, helt okej. Det gjorde det bra ändå. Ja, en fyra. Det är godkänt ändå. Det är absolut, 100%. Har ju varit på bättre än. Nej, men exakt. Nu är det dags för hunkan. Så får vi se hur det här går helt enkelt. Jag behöver inte hjälp att ta av. Jag kör själv. Jag går för 2 reps tror jag. Jag vet inte riktigt. Vågar inte säga för mycket. Nej, men vi kör. Come on. Ja, tryck. Bra. Snyggt. Ja, du. Ja, det fanns ju en tid. Ja, det fanns någon tid. Men jag tänkte så här, jag ska köra lite annat idag också, så jag vill gärna, du vet, bara känna mig redo på den fronten också. Nej, 2 reps är det här. Jävlar, man känner att nu har man fan gått ner i bänken ett tag. Eller ett tag, lite grann. I vikt, ja. I vikt. Men det var ändå kul. Det var ändå kul. Ja, det är någon tävling här nu, snackas det om. Lite samma orka. Som gymmet. Det är alltid tävling. Det är alltid tävling. Om man inte säger att det är tävling, så är det tävling. Det är underförstått. Ja, det här är liksom den största mätningen av manlighet, testosteron, det finns. Vem som tar mest i bänken. Och hittills leder börjar det också ganska. Och den som mäter mest börjar med mest kött i. Jag leder just nu. Flinka upp ett läge, ja. Han vet vad du har 4 reps på 100. Ja. Jag har 2. Flink, får se vad som ja. Åh! Åh! Fuck! Oh! Ja, visst. Låt oss köra till. Oh! Du torskar, du torskar. Jag torskar, ja, det är bra. Jävlar, vad säger ögonen? Alltså jag är ju... jävlar! Det där är vad händer? Ingen utan bänkpress-tishan. Utan, ja verkligen. Du hade ju säkert gjort en 15 med tishan. Ja, 15 med tishan, lätt. Det betyder att jag egentligen skulle ha fått upp en utan tishan. Så då kom Joppe sist alltså. Förra året var det McLaren, vad är det McLaren? I år blir det en Lamborghini. All right, vi är mot klart. Det blev typ bara bänkpress för nästan alla. Eller för mig, Flink och Joppe. Dock körde lite cable flies också. Idag har jag egentligen typ vilodag. Jag gör att varje dag nu en vecka. Så man behöver en vilodag också. Så idag var bara liksom typ latchpass. Alltså vi bänkpressar efter varje Stockholm Burger Fest varje år. Vi har gjort det 3 år rad nu. Så det blir bara en grej att vi ska köra bänkpress efter. Vi bänkpressar varje gång vi gymmar tillsammans. Ja, det gör vi också. Fan. Nej, vi kör ju ben helt. Så nu har vi faktiskt gymmat klart och det är fredag och så vidare och det är jävligt nice helt enkelt. Så nu får vi lite skjuts hem också, så det är jävligt skönt. Så jag tror vi ska samma någonting. Ja, det gör vi. Nu sitter vi i bilen här och vi ska gå och panta lite burkar. Vi sa att jag samarbetar med Pantamera och det är faktiskt en riktigt fet tävling tillsammans med DreamHack som... Ja, man kan vinna feta biljetter till DreamHack, VIP-biljetter tillsammans med Emporo och så vidare. Och jag kommer berätta om det lite längre in i den här videon. Men det vi ska göra nu är att vi ska panta alla de här burkarna jag lyckas samla ihop här hemma på... Vad blir det? Till typ 2 veckor tror jag kanske. Ja, jag tror det. Ja, jag tror det är 2 veckor någonting. Så det blir fett. Ska vi se hur mycket cash vi drar ihop. Och de här pengarna kommer jag inte att behålla. De ska vi göra något riktigt bra av och det kommer du få se. Så nu drar vi till typ Coop, City Gross någonting och panta lite burkar! Står utanför City Gross här då. Tänkte gå in och panta lite burkar. Jag undrar vad folk tänker när man går in med en sån här stor kartong. Men vet du vad? Det är skit jag gör, för nu ska vi panta lite burkar. Och donera till bössan, till musik... Gibbets bössa. Så är det. Nu går vi och panta för mig. All right, då sätter vi igång med det helt enkelt. Ska vi se här till hur gör man. Jag har inte pantat. Jag lägger i burkar. Ja, riktigt länge sedan jag pantar. Tar vi en burk här då. En krona. Ska vi hålla på med det ett tag, så kör vi lite snabbspåning. Då är det klart. Kör vi lite en utbetalning. Helt enkelt. Sådär. Sen har vi ett annat kvitto. Där, jag råkade vara lite för långsam ett tag där, så då stannar den. Så nu har vi har 13 på ett och 50 på ett. Fan, det var jävligt lite, det är fan. 63 spänn. Jag tycker vi lägger på minst en hunka till sen. När vi ska skicka iväg donationen helt enkelt. All right. Nu har vi pantat lite. Då ska jag berätta lite hur det här fungerar. För det här är då ett samarbete jag har tillsammans med Pantamera. Och jag är faktiskt sjukt stolt att de har valt ut mig till att vara en av deras ambassadörer för det här. För det här är för en riktigt bra grej. Samtidigt som det är extremt kul också det här. Det är riktigt nice liksom. Det du går ut på är att vi ska försöka samla in så mycket pengar som möjligt till själva bössan som den kallas för. Och de pengarna kommer vi i slutet av året, i december någon gång, spela en CSGO-turnering om. Jag och några andra streamers, CSGO-youtubers och allt nu kan vara. Den som vinner turneringen, CSGO-turneringen, den får, det laget får donera alla pengar som har samlats in under hela året i den här bössan då, till musikgivet. Så alla pengar kommer gå till välgörenhet. Oftast brukar det vara barn som har lite tuffare i livet och så vidare. Och det är även vad det är för organisation nu i år. Har du någon koll på det? Nope. Jag har ingen aning, men det får man väl reda på snart tror jag. Skitsamma, det är alltid en bra organisation. Ja, en bra grej pengarna går till i alla fall. Det jag vill att ni gör det är att alla era pantburkar ni har hemma, gå och panta dem. Och det gjorde jag liksom nu. Jag fick upp, ska vi se här, 63 kronor.
Ja, det var väl inte jätte wow kanske. Ja, det var 63 kronor, men det här är under typ såhär 2 veckor kanske. Jag vet inte, max 2 veckor tror jag. Var typ vi två druckit. Ja, det är bara vi två som druckit. Så det kommer bli nog betydligt fler gånger vi gör det här. Det kommer bli väldigt många fler gånger vi gör det här. Så det man då gör, det är att man går in på pantomera.esporten.nu. Och sen klickar man då på gå med, eller vad stod det innan där? Först står det game on. Då klickar ni på game där, on. Exakt. Sen trycker ni vidare, kommer ni så höra, trycker ni till bössan. Och sen ska man då skriva in, alltså väldigt väldigt enkelt. Jag har gjort det här då, namn. Då skriver du ditt namn, Theodor. Ditt efternamn också. Ditt efternamn, Stroniger. Och sen skriver du ditt telefonnummer. Måste jag ha mitt telefonnummer? Det måste du ha, telefonnumret. Ingen kan se det. Nej, ingen kan se det telefonnummer. Och sen så skriver man då beloppet man vill donera till den här bössan. Och då fick vi upp 63 kronor här. Jag tycker det är lite, alltså egentligen, det är en grej jag vill tillägga. Ingen summa är för liten egentligen, verkligen inte. Allting räknas. Exakt, men jag hade faktiskt hoppats och trodde att vi skulle få in mycket mer här. Jag tycker vi lägger på en hundring tycker jag i alla fall. Så 163 kronor. Och sen kan man då skriva en text i rutan därefter. Och det är då motivering till när du donerar de här pengarna, 163 kronor. Då får du som en lott och är med i en tävling och kan vinna biljetter till DreamHack Summer. Nu som är om bara några veckor liksom. Tillsammans med en polare får du ta med. Då får du så här VIP-platser och massa grejer. Får träffa massa streamers, youtubers och asfeta grejer. Och det är skitnice. Så även om du donerar bara 5-10 kronor så är du fortfarande med i tävlingen. Men då har större chans att vinna om du, det som är du donerar. Och den som är etta på den här listan, den som har delat mest pengar, den har en garanterad vinst. Okay. Så det kommer så bli två vinnare. Det blir två vinnare, exakt. Sen kan man välja betalningsmetod, du kan ta Swish eller ja, Visa helt enkelt. Swish är ju väldigt enkelt och simpelt. Så ja, och nu gör ju Theo det från sin telefon. Jag har gjort det här från min telefon. Du känner att du också vill göra det här, eller? Oh ja. Exakt, så nu är det Theos tur liksom. Tack för att du pantar. Bam. Och nu är vi inne i gamet, nu är du med i tävlingen Theodor. Bam, det är jag. Ja det är du, fan vad nice. Och det är egentligen så där det fungerar, jag kommer lämna en länk till sidan i beskrivningen. Och yeah, du behöver inte gå och panta dina burkar för att donera de pengarna sen. Om du känner att du vill donera 100 spänn, 50 kronor, 10 spänn ändå, även fast du inte har pantat för att få de pengarna, det kan du absolut också göra. Jag lämnar länken i beskrivningen, ni som är sugna på att göra det här, gör det. Tveka inte en sekund och ja, fan vad nice.